Frukt, plural. Papaya, en papaya. Två papajor. En vindruva. Två vindruvor. En jordgubbe. Många jordgubbar. En kiwi. Två kiwier. En banan. Två bananer. En melon. Många meloner. En apelsin. Många apelsiner. En ananas. Många ananaser. Ett äpple. Två äpplen. Ett fikon. Två fikon. Ett päron. Tre päron. Ett plommon. Två plommon. Ett blåbär. Två, tre, fyra, många blåbär. Ett hallon. Många hallon. Regler. En ord som slutar på A. Slutar på OR i plural. Exempel. En papaya. Två papajor. En vindruva. Två vindruvor. Sluta på A. Och det är en ord som slutar på A. Slutar på OR i plural. Exempel. En papaya. Två papajor. En vindruva. Många vindruvor. En ord som inte slutar på A. Bli AR i plural. En jordgubbe. Två jordgubbar. Slutar på inte A. En ord. Blir jordgubbar i plural. Exempel. En jordgubbe. Två jordgubbar. Det finns ett undantag. Om det finns betoning på sista stavelsen. Betoning är där det låter. Exempel kiwi. Det är betoning på slutet. Melon. Betoning på slutet. Apelsin. Betoning på slutet. Ananas. Betoning på slutet. Då gäller regeln. En ord som inte slutar på A. Som har betoning på sista stavelsen. En kiwi. Betoning på sista. Och det är en ord. Då blir det två
Kiwier slutar på er i plural. En melon. Två meloner. En apelsin. Två apelsiner. En ananas. Två ananaser. Exempel. En kiwi. Två kiwier. En banan. Två bananer. En melon. Två meloner. En apelsin. Två apelsiner. Eller tre apelsiner har vi här. En ananas. Många ananaser. Om vi har ett ord som slutar på vokal blir en i plural. Exempel ett äpple. Ett ord slutar på vokal. E är en vokal. Då blir det två äpplen. Ett äpple, två äpplen. Ett ord som slutar på konsonant blir samma i plural. Exempel. Ett fikon. Två fikon. Ett päron. Två päron. Ett plommon. Två plommon. Ett blåbär. Många blåbär. Ett hallon. Många hallon.